Her några män från Laxager och Kari Solstein från Kringvarspenom. Jag var på att be bicha här. Vi skulle inte göra det. Vi skulle få göra. Her det går så det här går. Hasta var en kallt upplevelse. Hasta var en kallt upplevelse. Är det vant detta? Jag har gått inte visste jag snarare. Det är inte lobby. Det är inte färre frivilliga.